Det är väldigt trevligt att få vara här tillsammans med er i Frälsningsarmén och roligt att se era glada, fina ansikten. Jag blev väldigt glad när jag fick frågan om jag kunde få, om jag kunde komma hit och predika. Jag hoppas ni har en fin och härlig sommar. Vi har ju äntligen fått lite värme nu, så det är fantastiskt skönt. Innan vi gör någonting mer så vill jag också be en bön tillsammans med oss allihop. Och det betyder inte att jag ska be för er, utan vi ber tillsammans för att öppna våra hjärtan för det Gud vill ge oss idag. Så Herre, vi tackar dig för att vi får komma inför dig, för att tillbe dig, för att ära dig, precis som vi har sjungit, för att bekänna dig som Herre. För att böja oss inför ditt majestät, ditt herravälde över hela jorden men också i våra liv, Herre. Vi tackar dig för att vi får lägga den här gudstjänsten, det här mötet i dina händer, Herre. Jag ber att du ska tala till var och en av oss. Jag ber att du ska röra vid var och en av oss, Herre. Jag tackar dig för att du är här just nu med din helige ande. Och jag tackar dig för att du känner varje hjärta. Du känner allt vad vi tänker. Du vet allt om oss. Och du älskar oss. Vi tackar dig för att vi inte behöver vara rädda för att komma inför dig. Vi behöver inte vara rädda för att din fullkomliga kärlek driver undan all rädsla, all fruktan. Vi tackar dig för det. Vi öppnar nu våra hjärtan och våra sinnen för dig i Jesu namn. Amen. Amen. Jag ska tala om att det finns mer att få ifrån Gud. Det finns mer att få. Och det beror på att Gud är så omåttligt generös, förstår ni? Gud ger och ger och ger. Han ger av sin nåd, han ger av sin godhet, han ger av sig själv. Allra tydligast ser vi det i Jesu död på korset, där Gud själv som har blivit människa ger sitt liv, ger sig själv för oss. Och Paulus säger så här: hur skulle han som inte ens har skonat sin son kunna inte ge oss allt med honom? Så Gud är en otroligt god, otroligt generös Gud. Jakob skriver att alla goda gåvor kommer ner ifrån Gud, Fadern. Och det betyder att vårat liv tillsammans med Gud, det är inte bara en punkt så här att vi får någonting från början och sen ska vi liksom leva på det ända tills vi kommer till himlen idag. Utan Gud fortsätter att ge. Och det finns alltid mer att få ifrån Gud. Och det hoppas jag ska uppmuntra dig idag, det budskapet som jag ska liksom bryta ner det här. Vi ska gå in lite mer på vad det kan handla om. Men det finns mer att få. Och det spelar ingen roll om du är nyfiken på Jesus och kristen tro. Om du nyss har blivit en kristen. Eller om du har varit tillsammans med Gud i 40 år. Eller 80 år. Det finns ändå mer att få. Är ni redo för det? Amen. Och då har Gud lett mig till ett bibelord i Hebreerbrevet kapitel 6. Det kommer flera bibelord, men jag vill börja med det här. Där skriver författaren till Hebreerbrevet. Den enda anonyma boken vi har i Nya Testamentet för övrigt. Vi vet inte vem som har skrivit Hebreerbrevet. Men författaren till Hebreerbrevet skriver så här: låt oss därför lämna bakom oss de första grunderna i Kristi lära och föras mot fullkomningen. Och inte lägga grunden igen med omvändelse från döda gärningar och tro på Gud. Med undervisning om dop och handpåläggning. Om de dödas uppståndelse och evig dom. Ja, så vill vi göra om Gud tillåter. Det första jag vill säga här innan vi går in lite grann på det här med att det finns mer. Det är att det finns en viktig, inte bara viktig, den är oumbärlig, totalt livsavgörande grund i det kristna livet. Och den grunden, han är en person som heter Jesus. Paulus skriver på ett ställe att det finns ingen som kan lägga någon annan grund än den som redan är lagd. Och det är Jesus Kristus. Han är grunden för allting
i livet med Gud. Går inte att komma till Gud utom genom Jesus Kristus, säger han själv. Han är enda vägen. Vi kan försöka med meditation, vi kan försöka med olika andra profeter hit och dit. Vi kan försöka leta inom oss själva och allt möjligt. Men vi kommer inte hitta Gud på någon annan väg än genom Jesus Kristus. Han är den fulla uppenbarelsen av vem Gud är. Om du vill veta vem Gud är, om du vill veta vad Guds vilja är, se på Jesus. Den Jesus som Bibeln talar om. Så det finns en grund av att tro på honom, att få syndernas förlåtelse genom tro på honom, att få ett evigt liv. Och det är klart att om det bara var det här vi fick, så vore ju det nog att prisa Gud för resten av evigheten ändå, eller hur? Att vi får tro på honom, att vi får komma till Gud, få syndernas förlåtelse, ett evigt liv. Det räcker ju, men Gud slutar inte där, han fortsätter att ge. Och så finns det mer att få. Författaren skriver, låt oss inte bara stanna upp vid grunden, utan låt oss gå vidare mot fullkomningen. Det finns mer. Och det betyder inte att vi ska överge grunden. För då är vi ute och cyklar helt och hållet. Det handlar inte om att vi ska slänga Jesus bakom och säga så här, nej men det där med Jesus, nu har jag liksom, det är det enkla, nu går jag vidare mot mer maffiga grejer. Det handlar det verkligen inte om, för då kommer du inte kunna bygga någonting alls. Du kan inte bygga någonting utan en grund. Det här handlar inte om att överge grunden, utan att Gud vill bygga vidare på den här grunden i ditt och mitt liv. Och Jesus som är hela vägen, han är inte bara grunden, han är hela huset. Men låt oss inte stanna vid bara det första som vi får lära oss om Jesus. Utan låt oss gå vidare i livet med honom. Paulus skriver så här i Filipperbrevet kapitel 3. I vers 7 säger han, allt det som var en vinst för mig förut räknar jag nu som förlust för Kristi skull. Han räknar upp en massa meriter. Vi kan ju lätt tänka att det är en massa synder han tänker på här. Och så nu när han har mött Jesus, då är liksom allt det där länge åt sidan och så är det Jesus. Men innan här har han räknat upp en massa religiösa meriter och så säger han att allt det här det slänger jag på skräphögen, för jag har hittat något som är bättre. Nämligen Jesus. Kunskapen om honom. Och längre fram säger han att jag vill lära känna Kristus och kraften i hans uppståndelse och dela hans lidanden genom att bli lik honom i hans död, i hoppet om att nå fram till uppståndelse från de döda. Inte så att jag redan har gripit det eller redan har nått målet, men jag jagar efter att gripa det, eftersom jag själv är gripen av Kristus Jesus. Vad är det han säger här egentligen? Jo, Paulus har blivit gripen av Jesus Kristus. Och eftersom han är gripen av Jesus så vill han ha mer. När du kommer till en punkt i ditt kristna liv, och jag tror att vi alla frestas att komma dit då och då, och säkert upplevt det många av oss, man kommer till en punkt där man längtan tar slut. Det kan kännas liksom torrt och dött och bara som att man vevar på. Då behöver vi bli gripna av Kristus igen. Då behöver vi bli gripna av vad han har gjort för oss. Då behöver vi bli gripna av att vi får ha en personlig relation med han som har skapat hela universum. Då behöver vi bli gripna av att alla mina synder, de är förlåtna och glömda utifrån Guds perspektiv. Då behöver vi bli gripna igen av vad Jesus har gjort för oss på korset. Och att han har uppstått. Och när vi blir gripna av Kristus, så kommer det födas en längtan i oss att vilja ha mer av honom. Att vilja ha mer av det han har för oss. Amen. Och det är den här längtan, den här gripenheten som jag hoppas att jag ska kunna liksom förmedla till oss allihop här idag. Att få bli gripen av honom och att längta efter mer. I Johannes evangeliet. Det blir lite bibelord här i början för att lägga en grund. Johannes evangeliet kapitel 16. Så säger Paul, eller säger Jesus så här, vers 12. Jag har mycket mer att säga er, men ni kan inte bära det nu.
Det finns alltså stunder i våra liv där vi inte är redo att ta emot vissa saker. Och därför så väntar Gud, han tar ett steg i taget med oss. Jag har mycket mer att säga, men ni kan inte bära det nu. Men när han kommer, sanningens ande, då ska han leda er in i hela sanningen. Han ska inte tala om sig själv, utan bara tala det han hör. Och han ska förkunna för er vad som kommer att ske. Han ska förhärliga mig. Så Gud leder oss ett steg i taget. Lärjungarna, när de tackade ja till kallelsen att följa Jesus, så de hade ju ingen aning om att de skulle vara med honom. När de sitter där på stranden och håller på med sina fisknät och rensar fisk, och så kommer Jesus gående. Och de har hört talas om honom tidigare av Johannes döparen, så de har fått ett intresse. Och så kommer han förbi och så vänder han sig till dem och så kallar han på dem och säger: följ mig. Någonting som för övrigt var helt unikt för Jesus. Alla andra rabbiner och lärare på den tiden, de var det eleverna, som lärjungarna, som valde att följa. De bara var på sin plats och så kom lärjungarna till dem. Men här är Jesus precis tvärtom. Ni har inte utvalt mig, utan jag har utvalt er, säger han på ett annat ställe. Han väljer ut dem, han väljer ut varenda av oss. Så säger han så här: kom och följ mig. De hade ju ingen aning om att de skulle vara med honom. De börjar gå, de börjar följa, de börjar lära känna honom. Så får de vara med om mirakel, de får vara med om under och tecken, de får vara med om människor uppväxt från de döda. De får vara med och bli formade av honom till någonting som jag tror inte alls de hade den blekaste aning om skulle ske från början. Det här skulle inte bara bli följa en ny lärare, det här skulle bli livsförvandlande, livsavgörande för dem. Och så säger Jesus i slutet av vandringen att jag har mer saker för er, men ni kan inte ta det just nu, så vi tar ett steg i taget. Men när den helige ande kommer, då kommer det ännu mer. Och Jesus säger till och med: det är bäst för er att jag lämnar er, för då, om jag inte lämnar er, kommer inte hjälpa den helige ande kunna komma till. Och så får de vara med om er. Och även när den helige ande har kommit, så ser vi att det stannar inte där, det fortsätter. De får vara med om spännande saker. Och i slutändan så stannar det inte med det här livet heller, utan det fortsätter efter döden. Wow. Det fortsätter med ännu mer. Och jag tror inte himlen kommer vara att vi sitter på moln och spelar harper och fördriver evigheter efter evigheter, utan jag tror att det kommer vara en fantastisk upptäcktsfärd i Guds rike, där vi får hela evigheter på oss att bara upptäcka mer och mer och mer av vem Gud är och vad han har skapat och vad han har skapat oss för. Det är min teori i alla fall. Jag tror att Gud har skapat oss människor så att vi funkar på det sättet. Vi blir uttråkade om vi får alla svar på en gång. Men det finns mer även efter döden. Det är anden, säger Jesus här, som leder oss in i förverkligandet av Guds löften. Det är anden som tar det som objektivt är sant i ordet och gör det till en subjektiv erfarenhetsmässig verklighet i våra liv. Det finns många löften i Guds ord. Och de gäller oss alla. Alla Guds löften är ja och amen i Kristus. Men det är den heliga ande som tar det här och gör det till en levande verklighet i våra liv. Så, jag vill ta några punkter här om vad jag tror att Gud vill leda oss in mer i. Vad finns det mer? Och en del av de här sakerna har ni säkert hört förut, och en del erfarenhet säkert redan också. Men det finns alltid mer, som sagt. Och det första jag vill säga är att inte bara tro på Jesus, utan få möta honom till förvandling. Det är en sak att tro på Jesus. Tro att han finns där någonstans. Men det är mötet med honom som förvandlar oss. Det är mötet med personen Jesus Kristus, inte teorin, som gör skillnad i våra liv. Och nästa steg, att inte bara möta honom då och då, utan vandra med honom genom livet. Vi får börja tro på honom, vi får möta honom, men sen är vi också inbjudna till en vandring.
Det står om många av de här gamla profeterna och gudsmänniskorna, gudsmännen och gudskvinnorna i Gamla testamentet, att de vandrade med Gud. Och jag tycker det är ett fantastiskt uttryck, för det säger en hel del om hur Gud vill relatera till oss. Ändå är det många kristna som har en relation med Jesus som ungefär ser ut så här, att man går liksom sina dagliga vanor, och så helt plötsligt så när man är på stan en gång så stöter man ihop Jesus i en gatukorsning och så, åh vad fantastiskt, jag mötte Jesus idag, woho! Och så sen går man åt olika håll ändå, tänker man. Jesus lämnar aldrig oss, men ni förstår bilden, va? Att det blir såna här möten lite då, de är ju fantastiska, och Gud vill att vi ska få de här extra erfarenheterna då. Men det är inte det handlar om bara. Utan det finns ett liv att få vandra med Jesus, att få vandra med Gud. Och jag brukar säga så här, amen betyder inte hej då. När du ber och säger amen så betyder inte det hej då Gud, nu går vi skilda vägar. Det betyder ske allt så att allt det du har bett, det liksom stryker du under på slutet i Jesu namn. Men han lämnar dig inte. Han fortsätter gå med dig. Och han vill att du och jag tror att vi alla, hur länge än vi har gått med Gud, kan bli bättre på att vara medvetna om hans närvaro i våra liv. Att bygga på den här ständiga, dagliga relationen, personliga, intima relationen med honom. Att räkna med honom på alla våra vägar. Vi har så lätt att dela upp livet i det som är andligt och så resten. Det som är heligt och det som är profant. Det som är andligt och det som är naturligt. Så är inte Gud. Gud har skapat allt. Men vi gör gärna så. Vi delar in livet i boxar. Och så stoppar vi in Gud i en box som heter kyrka eller religion. Eller söndag förmiddag. Eller kanske onsdag kväll ibland också. Eller något annat. Eller evangelisationssatsning. Och så stoppar vi in Gud i den där boxen som är liksom tydligt märkt. Det här har med andliga saker att göra. Och så tänker vi att allt det där andra, det är inte Gud intresserad av. Men jag kan säga dig, den Gud som vi läser om i Bibeln, och Bibeln i sig själv, handlar mycket mer om allt det där andra än de där boxarna vi har. Handlar mycket mer om hur Gud vill vara en aktiv del av varenda område i ditt liv. Hur du kan få räkna med honom på jobbet. Hur du kan få räkna med honom då. Ja, var du nu än är i skolan. Eller om du är pensionär. Jag vet inte, du kanske har någon pensionärsförening eller någonting annat. Du är engagerad i allt det där. Kan du få räkna med Gud. Och vandra med honom. Följa honom. Höra hans röst. Tänk att Jesus lovar oss i Johannes 10 att hans får hör hans röst. Ett löfte. Och jag är helt övertygad om att varenda person som har kommit till Kristus och satt sin tro och förtröstan på honom och på det sättet har blivit det vi kallar för frälst eller blivit kristen eller omvänd eller på nytt, för det finns olika termer för det där. Men om jag har blivit en kristen, om jag är född av Gud, då har jag andliga öron. Precis som när du och jag föddes biologiskt. Om det inte var något fel på just den delen så föddes vi alla med öron. Och redan från första stund, redan i magen så kan vi höra saker. Ni vet det, att redan när man ligger i magen så kan man digga musik och bebisar kan sparka i takt. Och det sägs att den musik som föräldrarna lyssnar på under graviditeten, det ligger nära till hands att barnet sen kommer gilla den typen av musik och så. Och det är faktiskt till och med så visar man att när du talar positivt och kärleksfullt om barnet redan i magen så påverkar det och lägger en grundtrygghet i barnets liv. Så redan där börjar du höra. Men när du föds, du har öron. Du hör. Du förstår inte språket än. Det behöver du lära dig. Men du hör ljuden. Eller hur? På
På samma sätt tror jag det är när vi blir födda på nytt. Det vi behöver lära oss är inte att höra Guds röst. Det vi behöver lära oss är att urskilja hans röst mitt i allting annat. För det finns inga barn som andligt sett föds utan hörsel eller som är missbildade. Utan när Gud gör det, då blir det perfekt som han vill ha. Vi kan få höra hans röst. I Samarien, när Jesus är där, han möter en kvinna vid en brunn. Och så upptäcker hon att han är en profet. Och mer än en profet, men han avslöjar saker i hennes liv som han inte kunde veta av. Hon inser han är en profet. Så hon springer in till staden och hon berättar för alla andra. Och de kommer ut och helt plötsligt så är det många som sitter där och lyssnar på Jesus. Och då står det i Johannes evangeliet 4:42. Då säger de här människorna till kvinnan: förut så trodde vi på grund av dina ord. Men nu har vi själva hört honom och vet att han är världens frälsare. Tänk att du och jag kan få gå från att tro på Jesus för att någon annan har berättat för oss om honom. Och så börjar det för de allra flesta av oss. Vi tror därför att någon är frimodig och delar och vittnar för oss. Men sen att vi kan få gå därifrån till att själva höra honom. Och när vi kommer in i den där delen att själva höra honom, kan vi precis som de här säga: nu vet vi. Förut trodde vi på grund av vad du sa, nu vet vi. För vi har själva hört honom. Så det här är en vandring som Gud vill fördjupa oss i, varenda en av oss hela tiden. Att komma närmare honom. Att leva i en djupare relation med honom. Också att komma djupare in i ordet. Studera ordet. Lära känna honom genom ordet. Det som Anneli läste här i början, psalm 1, att den som har sina rötter i Guds ord, om jag nu direkt översätter metaforen, har sina rötter, hämtar sin näring från Guds ord, kommer att blomstra. Kommer att ha framgång i det han hon gör. Så, det finns ett liv med Jesus där det finns mer att få. Det andra jag skulle vilja ta upp, det är att det finns också en frihet som Jesus har köpt åt oss. Och som han ger oss, men som han vill att vi ska kliva in i ännu mer. Frihet på olika områden av livet. För det är ofta så, när du och jag blir kristna så får vi uppleva en fantastisk frihet i livet med Gud. Men sen går vi ett tag med honom och så inser vi att okej, det fanns fler områden i mitt liv där han vill kliva in och hela och beröra och förvandla. Det är inte så att allt blir klart på en. Man kan ju tycka det när man är nyfödd, så det är ju fantastiskt och Gud låter oss få känna så. Men sen går vi med honom och så upptäcker vi, oj då, här får jag ett till rum i mitt liv som jag inte har tänkt på att jag har stängt igen. Och där jag inte riktigt har låtit Jesus få stäva än. Och så är liksom livet en process där han tar oss ut i mer frihet tillsammans med honom. Bibeln säger att Jesus kommer för att befria de fångna. För att hela de förkrossades hjärtan och så vidare. Galaterbrevet 5:1 säger att ni är kallade till frihet. Ni är kallade till frihet. Och i Johannes 8:32 säger Jesus att sanningen ska göra er fria. Han är ju sanningen. Sanningen ska göra er fria. Och det ligger en väldigt, väldigt djup i de orden. För att så länge vi inte är ärliga kan vi inte bli fria. Det krävs att vi inser vad vi är bundna av för att kunna bli fri från det. Att sticka huvudet i sanden leder aldrig till frihet. Det leder bara till mer bundenhet. Men Jesus, som är sanningen, vill leda oss ut i sin sanning och göra oss fria. Och jag ska inte uppehålla mig länge kring det här, men jag vill bara ta upp några saker. Jag tror att Jesus vill befria oss från olika typer av inre bindningar, olika typer av inre sår i våra liv. Sånt som vi bär med oss därför att livet och människor och annat har, ja, vi har blivit utsatta för livet helt enkelt. Och
Och ofta kan man bära med sig inre bindningar. Saker som man har svårt att släppa. Det kan vara grejer som kommer från ens föräldrar. Som säkerligen ville allt det bästa för oss. Men som kanske ibland sa någonting eller gjorde någonting. För de var ju inte perfekta människor de heller. Som har sårat oss eller som har skapat någon typ av låsning i våra liv. Det är inte helt ovanligt att såna här inre bindningar kommer från just personer som har auktoritet. Alltså föräldrar, lärare, läkare kan det också vara. Människor som vi ger auktoritet på olika sätt som har i våra liv. Så säger man saker, och det är kanske inte illa menat, men ibland så träffar det helt fel i våra liv. Så skapar det låsningar. Och det där vill Jesus gå in och hela och befria oss ifrån. Så att vi blir fria i honom. Och några av de här bindningarna kan till exempel vara oförlåtelse. Människor har gjort oss illa. Och så bär vi på en bitterhet eller oförlåtelse. Vi känner att det här kan jag aldrig förlåta. Ibland kan det vara mot oss själva också. Vi vill inte förlåta oss själva för det vi har gjort. Men förlåtelse är en nyckel till frihet. Och kan man säga själslig andlig hälsa. Att förlåta. Att alltid förlåta. Att förlåta alla. Jesus har förlåtit oss alla våra synder. Och han säger till och med så här, och det är på ett sätt ganska tuffa ord. Men Jesus säger, han säger att om ni inte förlåter människorna där de har gjort mot er, ska inte heller er himmelske fader förlåta er. Men om ni förlåter, då ska också ni få förlåtelse. Så det finns någonting väldigt befriande i att släppa bitterhet. Och jag har suttit ner med många människor som har behövt förlåta. Och ibland har det varit riktigt tuffa saker. Riktigt jobbiga grejer. Människor som har blivit våldtagna av grupper. Människor som har blivit otroligt svikna av sina föräldrar eller någon förälder till exempel. Människor som har blivit man har varit otrogen mot dem och så vidare. Fantastiskt tuffa saker. Och så tänker man så här, det där kan jag aldrig förlåta. Men förlåtelse innebär ju inte att säga att det som har hänt har varit okej. Då hade det ju inte funnits något att förlåta. Förlåtelse inkluderar ju faktiskt ett erkännande av att det har skett en orätt. Men jag lämnar över det till Gud. Jag avsäger mig rätten att hämnas. Jag avsäger mig rätten att vara bitter över det här. Jag lämnar hämnden till Gud. Och det är otroligt befriande. Någon sa att leva i oförlåtelse, det är som att dricka gift och hoppas att den andra ska bli skadad. För det är ju faktiskt så, när jag inte förlåter, den andra personen blir ju inte skadad. Men jag, min själ, kommer att ätas upp inifrån av att jag håller fast i oförlåtelse och bitterhet. Och jag behöver inte vara någon profet för att säga att jag är övertygad om att vi är många här inne som kanske har saker där Jesus vill leda oss in i mer frihet. Just det här området. För vi är alla människor och vi lever i en värld av ofullkomliga människor och vi själva är ofullkomliga. Men det här är otroligt viktigt. Jag har varit med och sett hur människor som har varit sjuka och så har man bett för dem och ingenting har hänt. Och så när man ber så får man en liten svag viskning i sitt hjärta från den helige ande att fråga om det här med förlåtelse och oförlåtelse. Så tar man upp det och så får man höra att okej då, det fanns någonting här, någon som jag inte kan förlåta. Och så har man fått leda personen i en bön av förlåtelse. För det börjar med ett beslut. Och helt plötsligt så blev den helade också. Helt plötsligt så har någon låsning brutit som har stått i vägen för andra saker som Gud har velat ge. Så det är otroligt viktigt. Och man skulle kunna gå vidare här, förkastelse. Att man upplever att man inte är värd kärlek, att man har blivit förkastad eller så. Då tenderar man också att trycka undan andra för man vill inte bli sårad igen. Det där vill Jesus också leda oss till frihet.
från fördömelse, skam, olika synder som vi brottas med, som vi sitter fast i. Vi är ju människor och vi har ett kött och vi kommer alltid få brottas med det, den här sidan av evigheten. Men Jesus vill ta oss in i mer frihet hela tiden. Att vi är människor är ingen ursäkt för att vi ska leva. Jag lever vidare i den här vanesynden, det här som jag alltid har problem med. Nej, där vill Jesus kliva in och hjälpa och förvandla. Du kan bli löst från synd. Jag säger inte att du kan bli fullkomlig den här sidan av världen, men du kan bli löst från konkreta synder. Och sen när du blir löst från det så upptäcker du att det var något mer som Jesus vill lösa mig från. Och sådär då. Synden har förlorat sin makt över den som är i Kristus Jesus. Du har fått den heliga ande. Och därför så är du mer än en övervinnare. I hans kraft, inte din egen. Fruktan är också någonting som Jesus vill leda oss till frihet från. Bibeln säger att han har inte gett oss en ande av fruktan utan av kraft, kärlek och självbehärskning. Fruktan kommer inte från Gud. När vi blir paralyserade av rädsla, när vi fastnar i rädsla av olika sätt. Det är djävulens sätt att hindra oss från att leva ut det Gud har för oss. Men Jesus, Guds fullkomliga kärlek, driver undan all fruktan. Så om du på olika sätt är bunden av rädsla i ditt liv, det kan vara vad som helst, så kan du veta med säkerhet att Jesus vill lösa dig från det. Är du villig att konfrontera sanningen på det här området? Är du villig att möta honom på det här området? Är du villig att släppa in honom i just det där rummet som där du har slängt nyckeln och svalt den och spolat bort den och allt möjligt? För att det där rummet i ditt liv, det är så känsligt, så där vill du inte att någon ska komma in. Men är du villig att släppa in Jesus där? Så att han kan få börja befria och komma med ljus. Som sagt, det här går att säga jättemycket om och hålla flera predikningar om det. Men jag ville bara lyfta det, för att jag tror att det är så viktigt att vi låter Jesus leda oss in i mer frihet. Därför att det är också så att när vi inte lever i frihet, då... Jag ska säga det åt det här hållet. När vi lever i frihet, då är vi också fria att gå ut och betjäna människor. När vi lever i frihet så är vi också fria att ge vidare det vi har fått ifrån Gud. Så det är inte bara för din egen skull. Där det finns någonting att komma ut i frihet i Kristus. Där jag blir fri från mina egna, så att säga. Jag kan lämna över mina egna problem till honom. Och så får jag låta honom också verka genom mig till andra människor. Nog sagt om det. En tredje sak. Det är att det finns nya erfarenheter tillsammans med den heliga ande. I livet med Gud. Den heliga ande är ju den tredje personen, Fader, Son och helige ande i treenigheten. Och han är ofta bortglömd. Vi säger ju i Fader, Sonen som helige andes namn och i alla möjliga olika sammanhang och sådär. Men den heliga ande är en verklig person. Vi har ofta lättare att föreställa oss Fadern och Jesus Kristus som har Gud som har en människa. Vi har lite svårare ibland för den helige ande. Men den heliga ande är ju faktiskt den person som står oss allra närmast. Det är han som bor i oss från den stund vi har tagit emot Jesus. Det är han som är vår kontakt med Fadern och Sonen. Och det är precis som jag sa förut. Det är han som vill ta alla Guds löften och allt det som är objektiv verklighet i ordet och göra det till en subjektiv upplevd erfarenhet i ditt och mitt liv. Jesus säger att den som törstar, kom till mig och drick. Ur hans innersta ska strömmar av levande vatten flyta fram, som skriften säger. Och så lägger Johannes till, detta sade han om anden
som de skulle få som trodde på honom. Alltså det finns strömmar av levande vatten. Inte bara en ström, det är plural, det är strömmar. Vi kan få uppleva tillfredsställelse i Gud. Gör vi det? Är vi tillfredsställda i Gud? Och det är inte i motsättning till att vilja ha mer. Det är snarare så när vi är tillfredsställda i Gud så föder det en längtan efter mer. Det är ett överflöd som kan få flöda över till andra människor. Strömmar av levande vatten från mitt innersta ut till andra människor. Ett överflöd. Och det finns dimensioner av det kristna livet som vi ofta saknar idag. Och det är Guds kraft. När Jesus vandrade här på jorden så levde han hela tiden ut Guds kraft. Till förvandling av människors liv. Människor blev helade, befriade från demoner, upprättade. Och när han undervisar till och med så säger judarna så här: han undervisar inte som våra andra rabbiner och skriftlärare, utan han undervisar med kraft, med auktoritet. Det är makt i hans ord. Det finns en dimension här som vi ofta tappar bort. Att Gud vill att du och jag ska vandra i den här kraften. Jesus säger att större saker än vad jag har gjort kommer ni få göra. I andra Timoteusbrevet 3:12 så skriver Paulus till sin andlige son och lärjunge Timoteus och säger så här: att i den sista tiden kommer det finnas människor som bara vill ha ett sken av Guds fruktan, men som inte vill veta av dess kraft. Alltså, man vill att det yttre ska se fint ut. Men man vill inte veta av den här kraften. För vad innebär kraft? Och det innebär förvandling. Det innebär förändring. Det innebär att det händer någonting. Och det är man lite rädd för. Låt oss inte bli sådana människor som bär religiositet, tron, Guds fruktan som något yttre. Jesus struntade fullständigt i hur det såg ut i det yttre. Han umgicks med syndare och prostituerade och tullindrivare och alla möjliga typer av människor som inte var accepterade i samhället. Jesus bar på en inre renhet, en inre frihet, en kraft ifrån Gud som var verklig och som förvandlade. Han brydde sig inte om det yttre. Och jag tror att en nyckel för oss också till att få börja leva i Guds kraft i våra liv är att vi slutar bry oss om det yttre. Vad ska folk tycka? Vad ska folk tänka? Hur verkar det här? Hur ser det ut? Utan vi sträcker oss ut precis som Jesus och rör vid behoven. Och det är någonting som ni i Frälsningsarmén är väldigt bra på att göra. Måste jag säga. Att faktiskt finnas där, tillåt mig säga det, i skiten. Att finnas där människor är i elände och misär och faktiskt sträcka ut en hand. När man gör det, räkna också med Guds kraft. För Gud har inte sänt oss ut dit att gå i egen kraft och bränna ut oss själva och slita ut oss. Utan han har sänt oss dit i sin kraft. Och vi kan få räkna med att han är med. Och att han vill göra långt mycket mer än vad vi kan tänka ut och be om. Bibeln säger också att han har frälst oss och kallat oss. Alltså han har inte bara frälst oss, han har frälst oss och kallat oss. Jag vill säga det här som en fjärde kort sak bara. Det finns en specifik uppgift just för dig. Det finns ett specifikt syfte med ditt liv. Vi är alla kallade till gemenskap med Kristus. Vi är alla kallade att leva i en daglig, personlig, intim relation med honom. Vi är alla kallade att vara hans vittnen på olika sätt. Vi är alla kallade att göra lärjungar. Vi är alla kallade till gemenskap med varandra.
Men sen finns det vissa specifika saker, specifika kallelser och gåvor som Gud har lagt ner i var och en av oss. Och det där vill Gud också att vi ska få upptäcka och kliva in i. Och låt mig säga det, det är aldrig för sent. Mose, han upplevde någon slags kallelse redan när han var ung. Det kan vi förstå av att läsa Hebreerbrevet. Eller om det är Apostlagärningarna 7, det är någonstans där. Och vi förstår att Mose hade en aning om att han var kallad av Gud. Men sen så slog han ihjäl den här Egypten och flydde ut i öknen. Och jag tänker att han trodde nog att nu är det kört. Jag har slösat bort min kallelse. Nu är det gå omkring i öknen och balla får som är liksom mitt liv tills jag dör. Men sen när han var 80 år gammal så får han ett möte med Gud på helig mark. Och så kommer kallelsen tillbaka. Och den här gången så var det rätt tid. Den här gången så fick Gud specificera vad det handlade om. Det handlade inte om att slå ihjäl Egypten för att befria folk, utan det handlade om att låta Gud strida. Låta Gud göra vad han ska göra. Och så blir Mose, han kliver ut sin kallelse, 80 år gammal. Det är aldrig för sent att ta fler steg med Gud. Det är aldrig för sent att ta ett nytt trosteg. Det är aldrig för sent att kliva in i det Gud har kallat dig till. Det kan vara en gammal dröm som du har haft, som du tänkt att det här blir ingenting av. Jag skulle vilja utmana dig, plocka upp den där gamla drömmen. Där som du tänkte på att du skulle, att Gud kanske vill göra genom dig. Plocka upp den, se vad som händer. Kanske det blir exakt som du tänkte då, men kan bli någonting av det. Finns ett frö som kanske behöver omplanteras bara för att det ska börja skjuta skott och växa. Vi är frälsta och kallade. Så det finns mer i livet med Jesus. Att vandra med honom dagligen. Det finns mer frihet för de flesta av oss, vågar jag påstå, att kliva ut i. Våga konfronteras med sanningen, med den sanning som Jesus är. Våga lägga allting på bordet för honom. Det finns nya erfarenheter av den helige ande. När apostlarna hade fått den helige ande på pingstdagen så slutade det ju inte där. Vi läser bara två kapitel längre fram så ser vi att samma apostlar uppfylldes av anden igen. För att frimodigt predika Guds ord. Och så fortsätter det. Och kom ihåg att du också är kallad. Du är inte bara en i mängden för Gud. Utan, och du är inte obetydlig. När Gud skapade världen så hade han dig i tankarna. Hur kommer vi då in i det som Gud har för oss? Det här mer som jag väljer att kalla det. Det finns mer. Bara några korta. Öppenhet. Vill du ha mer? Det är kanske den mest avgörande frågan. Vill du ha mer av Gud? Vill du ha mer av Jesus? Vill du låta hans kraft förvandla dig? Vill du kliva ut i frihet? Eller är det skönt att vara lite bitter? För det är ju det, tycker vi. Det finns ju ingenting som är så, liksom, som vi kan roa oss så mycket med ibland som självömkan och ta på oss offerkoftan och tycka att jag har minsann rätt att tycka synd om mig själv nu och dra ett täcke över mig och sitta och käka chips i sängen, tänkte jag säga. Vill jag komma ut i det Gud har för mig? Jag kan lova att det är bättre än allt det där andra. För allt det där andra skapar tomhet. Men det Gud har för oss, det skapar tillfredsställelse. Och det gör skillnad för evigheten. Så det är nummer ett. Vill jag ha mer? Är jag öppen för det Gud vill ge mig? Eller sitter jag som en observatör i det kristna livet och tittar på vad Gud gör i alla andras liv?
kanske behöver släppa den hållningen lite grann mer. Jag vill också ha. Jag vill ta emot mer. Nummer två. Våga överlåta dig. Våga hänge dig åt Gud. Våga släppa kontrollen. Det är svårt. Men Gud vill hjälpa oss. Släppa kontrollen. Och vad är det som gör att jag kan släppa kontrollen? Jo, att jag mer och mer förstår hur god Gud är. Han vill mitt bästa. Och när han vill mitt bästa så vill han samtidigt alla människors bästa. Det är som sagt ingen självisk betal på den här. Det som är bäst för mig, det är också det som är bäst för dem som är omkring mig. Våga lita på det. Att Gud vet bäst. Att Gud är god. En god pappa som tar hand om sina barn. Då vågar jag också lida honom. Då vågar jag också överlåta mig till honom. Då vågar jag också låta honom styra båten. Och nummer tre. Att be och bli bedd för, har jag skrivit här. Vad menar jag med det? Jo, om vi längtar efter mer så kan vi få be om det, säger vi. Be om ni ska få, sök om ni ska finna. Bulta, så ska dörren öppnas. Om nu ni som är onda förstår att era barn goda går, hur mycket mer ska inte Fadern i himlen ge helig ande åt dem som ber om, säger Jesus. Vi kan be om det. Om jag är öppen, om jag är villig att överlåta kontrollen till Gud, i alla fall på något litet mer område än jag gjort tidigare, det är kanske svårt att lova att man ska liksom överlåta allting på en gång, så kan det vara för oss människor, men Gud känner oss. När jag vill överlåta till Gud, då kan jag få be om det. Gud, jag vill bli bättre på att urskilja din röst. Gud, jag vill få uppleva mer av den heliga ande. De här strömmarna som inte bara är till för mig utan kan få flöda ut genom mig till andra. Gud, jag vill komma bort från fruktan av vad människor ska tycka och att fastna i ytter. Jag vill uppleva din kraft. Kan jag få be om det där? Och sen kan vi också en lagom avslutande melodi här. Och så kan vi också få ta emot förbön. Att någon ber för oss. För det kan vi behöva ibland. Att vi ber tillsammans. Vi ber för varandra. Och att jag låter någon be för mig. För att ta emot det Gud har. Ibland behöver vi det, som sagt. Någon som hjälper oss i bön. Så nu ska vi be. Herre, jag tackar dig för din nåd och din barmhärtighet. Jag tackar dig för att du är en god, generös Gud som har mer att ge. Du ger av dig själv. Du ger av ditt goda. Du ger av din ande. Du ger av din kraft. Du ger nåd utöver nåd. Du ger barmhärtighet. Du ger förlåtelse. Du bryter fördömelse. Du driver undan förkastelse, fruktan med din fullkomliga, perfekta kärlek. Med den frid som övergår allt förstånd. Herre, nu vill vi öppna oss för dig. Öppna våra hjärtan, öppna våra sinnen. Och jag ber helig ande att du ska tala till oss. Tala till oss var och en personligen om det du vill göra i våra liv. För det handlar inte om vad vi ska göra för dig, det handlar om vad du vill göra i oss och genom oss. Och jag ber att du ska tala, för vi är alla på olika platser. Det är olika steg som du kallar oss att ta i tro på dig. Och jag ber att du kärleksfullt ska utmana varenda en av oss. Att ta ett till steg. Att våga be dig om mer. I full förtröstan vad du vill ge. Du är inte en snål Gud. Och vi ber inte av själviska motiv. Vi ber för att vi ska få komma ut i det du har för oss.
för att du ska få bli förhärligad, för att andra människor ska få del av de välsignelser du ger oss. Jag tackar dig för strömmar av levande vatten från vårt innersta ut till en törstig värld. Ut till en trasig värld av människor som behöver dig. Tack för att du har kallat oss var och en. Tack för att våra liv inte är meningslösa. Du har friköpt oss från meningslöshet. Och klätt våra liv med syfte, med mening. Vi tar emot nu, Herre, det du vill ge. Vi tar emot nu av din heliga andes kraft. Vi tar emot nu av ditt ord. Vi tar emot det du vill ge, det du vill då påbörja av processer i våra liv. Och vi vill öppna alla rum där det har funnits saker som du vill, där det finns saker som du vill ställa bort. Jag ber helig ande att du ska blåsa med din, som en fräsch, frisk vind genom våra själar och rensa bort allt vad bitterhet, oförlåtelse, fruktan, förkastelse, skam, fördömelse och så vidare heter. Helig ande, vi ber om lite korsdrag just nu i våra liv. Vi vill öppna både fönstren på framsidan och baksidan, tänkte jag säga, så att du får blåsa igenom. Vi får komma med friska vindar in i våra liv, Herre. Vi tackar dig för det. Vi tackar dig för det, Herre. Jesus. Jesus. Om det är så att du behöver förlåta någon, så börja med ett beslut. Säg så här: jag förlåter idag. Så säger du namnet på den personen. Det är inte svårare än så. Det börjar med det. Börja med ett beslut. Jag förlåter. Jag har sett Gud göra så mycket under i människors liv genom förlåtelse. Så Herre, jag bara ber om det just nu också. Att om det finns människor vi behöver förlåta, låt dem dyka upp i sinnet på oss så att vi kan förlåta, vi kan släppa det till dig. I Jesu namn så ber jag om det. Och jag ber att du ska ge kraft och styrka att förlåta. Att inte sitta fast i bitterhet, ilska och annat. Utan att släppa rätten att anklaga. Lämna över allt dömande till dig. Du som är fullständigt rättvis och god. I Jesu namn så tackar vi dig för det. Så ber jag att du ska fylla oss var och en med din ande. Fyll oss var och en med din andes kraft så att det flödar över i våra liv, Herre. Och att vi får vara dina vittnen var vi än är. Inte som en prestation utan bara något du har gjort oss till där vi går fram, Herre. Vi kan inte tiga med vad sett och hört tillsammans med dig. Tack för din kärlek. Tack för din kraft, tack för din nåd, tack för din trofasthet. Att du aldrig sviker, att du aldrig överger oss. Jag ber att du ska välsigna Frälsningsarmén. Jag ber att du ska välsigna den här platsen. Jag ber att det här ska vara en plats av liv och helande och upprättelse. För människor i Nacksta, för människor i Sundsvall, för människor i den här regionen här. Jag ber att det ska få bli en källa till liv, en källa till upprättelse, en källa till helande. Och jag tackar dig för att det finns människor här som du på ett speciellt sätt har tänkt använda. Jag ber att de drömmar, de tankar, de visioner som du har lagt ner, de ska inte ligga på hyllan och vänta, utan de ska våga plocka ner dem och använda dem till din ära, Herre. I Jesu namn så vill jag bara förlösa ännu mer människor i det du har här i Frälsningsarmén, här i Nacksta, Herre. I Jesu namn. I Jesu namn. Tack för att det här ska få vara en oas. En oas. Jag tackar dig för det, här. Ännu mer vara en oas. Och jag ber att de som är här, de som jobbar här, inte ska ösa ur egna brunnar, i egen kraft, utan få ösa med fröjd ur dina källor, här. I Jesu namn så tackar jag dig för det. Prisat vare ditt heliga namn. Prisat vare ditt heliga namn. Därför att du ger kraft
till den trötte. Tack för att du förökar den maktlösa styrka. Tack för att du ger tid av vila och återhämtning och vederkvickelse. Som kommer från ditt ansikte. I Jesu namn. Vi prisar dig för det. Amen. Jag tror att Anneli har några fler sånger. Och jag bara kände det inför det här mötet. Jag tog med mig en oljeflaska faktiskt. Bibeln säger att vi kan, det var länge sedan jag gjorde det. Bibeln säger att vi kan smörja varandra med olja och be. Och jag tänkte bara göra så här nu i slutet. Att jag går dit bak. Och om det är någon som vill bli smord med olja och få en kort bön av en signelsebädd över er, så kom dit ner då, en i taget, medan Anneli sjunger någon sång. Får du bra att göra så? För att Gud vill röra med friskhet och styrka och välsigna. Så om du känner att jag skulle gärna vilja ha någon smörj med olja och ber en kort bön över mig, så kom dit bort bara.